What are you doing, Bill? Bill, Pudgy, LJ, and Bongbing want to practice dancing. If you're happy and know it, Rupert's Otoline. Oh, I know. Let's dance together. Otoline! Come on. Är du väldigt glad, väder jag så klapp. Är du väldigt glad, väder jag så klapp. Är du väldigt glad, väder håller alla människor sätta. Är du väldigt glad, väder jag så klapp. Är du väldigt glad, väder upp hurra. Är du väldigt glad, väder upp hurra. Är du väldigt glad, väder håller alla människor sätta. Är du väldigt glad, väder upp hurra. Är du väldigt glad, väder jag så tramp. Är du väldigt glad, väder jag så tramp. Är du väldigt glad, väder så la alla människor sädda. Är du väldigt glad, väder jag så tramp. Är du väldigt glad, väder jag så klapp. Är du väldigt glad, väder upp hurra. Är du väldigt glad, väder så la alla människor sädda. Är du väldigt glad, väder jag så klapp. Är du väldigt glad, väder så la alla människor sädda. Är du väldigt glad, väder upp hurra.